Tjena och välkommen till en NSP-del av Sonic Adventure 2. I förra avsnittet så körde vi den här med att Sonic, eller vi var Sonic och den ön håller på att sprängas. Så vi kör igång. Och då måste Sonic komma ut från ön. Eller Pastor Escape from the Island in 18 minutes. Men varför spränger ön? Jo, det får vi se sen när vi är i Darkside får vi se varför den sprängs. Shadow, what are you doing? Hurry and get. Och det här har redan sett. Right now before the island blows up. Men if you want it. Blows up. Underbara soundtracket. Sådär, nu kör vi igen då. Den här banan är kul faktiskt, det är riktigt cool här. Så om ni undrar så kan jag faktiskt allting ut. Oj, nej! Nej! Så kan jag faktiskt allt utan till. Okej, det där var inte meningen så. Sådär. Nu fick förra gången fick vi den här skorna, lightning shoes, så vi kan, oj, så vi kan få lättare. Vi har väl lite i spelet. Springer vi ner. Värsta loopen. Kameran är inte den bästa på det här spelet. För att vinkeln blir så riktigt jädra konstig. Och nu fick vi en sån här liten speed-up-grej. Så vi springer snabbare. Tar vi tag i grenen och så hoppar vi ner i. Och så börjar den vanliga låten igen. Och där är en slags bubbla så vi kan... Protect-bubbla, om man säger så. Så istället för att vi tar ut att ringarna försvinner, så försvinner bubblan ifall vi blir träffade. Och den här blåa bubblan gör så att vi kan, eller alla ringar drar emot den. Som ni ser här. Själv så gillar jag inte den här bubblan, bara för att då kan man inte riktigt göra den här, vad ska man kalla det, när man fick lightning shoes i alla fall, att man liksom, vad ska vi kalla det? Att i alla fall ringar i rad om man tar dem så här. Ni vet, förstår vad ni gör alltså. När vi fick de här lightning shoes. Men det kan man inte riktigt göra nu när man har den här bubblan, för att då drar alla ringar ihop sig, eller... Det blir liksom inte bra. Och här kommer vi klara banan om vi bara hoppar hit och så tar vi den. Och där har vi målet. Yay. Yes. Och det känns som att vi fick ett A på den här. Ja, ett A. Jajamän. That was cool. Sådär. Femte banan klarad. That's nice. Och Sonic kom ut ur islanden innan den sprängdes. Och där ser de escapare, eller Tails med sin flygplan. Pumpkin Hill. Nu är vi i Knuckles och vi ska hitta de tre bitarna av Master Emerald. Och när islanden sprängdes så ser det ut så här. Det är rätt roligt faktiskt. Så vi bara letar helt enkelt. Och just det, den här bollen vi får. De här, Shovel Claw, eller vad ska jag säga. Det är en grej som man kan, om vi trycker på A-knappen, oj, A och så B, så gräver Knuckles.
Oj. Och man ramlar, ifall man ramlar ner så flyger man upp en gång och sen andra gången man ramlar ner så dör man. Men vi letar bara helt enkelt. Och det kan ta flera minuter att leta. Japp, här har vi redan första. Det är riktigt nära här. Där är den. Jajamensan. Kan man liksom bara flyga runt här. Och så kanske som ni märker så är Knuckles-låten där lite mer va? Som ni hör över här. Och riktigt chill är det faktiskt. Det är coolt att de har gjort såhär riktiga låtar om just banorna och som passar in i banan. Den ska vara här någonstans. Men vart är den? Vart är du? Här nere. Åh! Oh, här någonstans. Om vi inte gräver här då. Nej, gräver under här. Här måste den vara. Jajamensan. En kvar nu. Och egentligen så kan man faktiskt ta sådär flygande tv-apparater som finns lite överallt. Om man läser dem så finns inte ledtrådar, men jag gillar bara att åka runt och leta. För den här banan är inte så jättestor. Och det här är sådana raket som vi kan hoppa. Här kanske, för den här grejen har inte varit med en ålder. Okej, jag får ta en sån här. Finns ingen. Där. Ah! Aj! Ah, yes. Jag dummar dig. King of the hill. Vilken är king of the hill då? Ja, ingen aning. Kan det vara sån här pumpkin? Vad menar de med King of the Hill? Det tar mycket längre tid än vad trodde det här. Ja, men sån händer. Åker man upp med den här igen. Alltså King of the Hill. Jajamän! Aj! Så gräver vi här. Åh, the king of the hill. Den där är ledtråden fattat, ja. Ja, vi klarar den i alla fall. Fick vi ett A för den? Det tog ju 4 minuter. Det var ju skitlångt. Men nu klarar vi 6 banor. Yeah. JX1800. Och här ser ni. My name is Dr. Eggman, the world's greatest scientist. Att Eggman kommer ta över hela skiten. Yes. Beginning of the greatest empire of all time. Liksom när man har spelat Dark också så förstår man handlingen mer, för att man vet ju inte vad som händer nu riktigt. Så man måste spela på båda sidorna, eller då, Dark och Hero, så man förstår hela handlingen. Den värsta Eggman... eller vad säger jag? Planet heter det. Kommer aldrig få namnet. Som... förstör månen, eller är det månen? Riktigt cool grafik nu, ändå så det här är ganska gammalt spel, typ ett 10 år gammalt. Kan man inte tro, men jo, det är det. Och här står det att det är ganska många timmar kvar innan den gör sönder allt. Look, half of the moon is gone. Eggman! Oh, that creep never gives up! But how did he manage to harness all that energy? It's got to be the Chaos Emeralds.
Och Kyrios Emerald är riktigt starkt. Eller det är så här verkligen powerful. Det är plötsligt hon med. Eller han med också är hon. Nice. Och nu är vi Tails i Mission Street. Så vi kör igång. Vi bara kör i hela skiten för jag försöker inte få A på allt liksom. Det har jag inte orken för att göra, det blir så lång tid då. Wow! Åh nej, vad är det nu? Ja. Och så här måste vi få en ny grej. Det är en booster som gör så att vi kan flyga. Så vi kan enkelt flyga över hit. Och nu är det såna här grejer som vi inte står på. Kom ner. Kom ner. Och så värsta boom. Wow, det var nära den smosa mig. Och spelet blir automatiskt lättare när Tails har boosten också. Och de där gula robotarna som var lite överallt, som den där jag dör precis där, de får man extra poäng av. När man dör 1000 mer poäng än också. Så det är gött. Och nu måste vi ta den här raketen och skjuta på den som är. Det bara skjuter hela högen här. Bam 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 bam. Upp. Men. Upp. Tack. Och tror jag att du ska klara det. Jag ska ta den, trycka på switchen så att den där klossen eller vad det nu är stannar uppe. Eftersom vi ska gå på den där klossen, eller vad man ska kalla det. Som man ser här. Så. Kommer vi gå och hoppa upp här. Hoppa upp här. Hoppa upp här. Hoppa upp här. Och sådär. Och så hoppar vi. Och swishar förbi allting. Aj. Nu är det ont. Det här tycker jag är ganska kul. Bara, hopp, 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 hopp. Och vänta, ni är massa polisbilar. Ni är så snälla. Ni är brottslingar. Hela högen är brottslingar. Och nu springer vi. Sista spurten. Spring. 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 Och go! Yeah. Fick ett C, det var inte så bra. Men jag tar och avslutar avsnittet här nu. Så får vi se på den här cutscenen sen. Så ha det gött. Hej då.